Vad tror du om väljarnas förtroende för dem och för dig efter det här? Att hur de agerar, det måste de själva ta ansvar för. Det måste de ge uttryck för. Det kan inte jag spekulera i. Jag kan dock ha en uppfattning principiellt. Och det är att om man har en anmälan liggande i konstitutionsutskottet, vilket vi har, då tycker jag väl ändå att det är rimligt att man låter konstitutionsutskottet utreda först vad hände och vem visste vad vid vilken tidpunkt. Har det begåtts ett fel? Och sen drar man slutsatserna. Ska man dra slutsatserna före konstitutionsutskottets arbete så står det dem fritt att göra det. Men jag kan nog tycka att det är lite märkligt. Tack Stefan Löfven för att du kom hit. Du var fel där. Va? Du var fel där. Du, jag ska få se.